Ja, det är ju en farlig situation som vi delar med en massa andra länder. För precis som du beskriver så flyttas ju nu delvis IS-Daishs insatser från Mellanöstern. Och man uppmanar sina anhängare att verka där man står. Och det är därför vi har sett de här förfärliga dåden. Hur motarbetar vi det då? Vi måste göra massa olika saker. Polismyndigheten och Säpo måste göra sitt jobb. Men samtidigt så måste vi samordna det breda förebyggande arbetet som är så svårt att beskriva, svårt att mäta. Men det som man gör varje dag i skola, socialtjänst och inte minst i det svenska föreningslivet. Görs det tillräckligt idag? Det tycker jag inte. Vi har fortfarande ganska lång väg kvar. Jag tycker att jag tillsammans med mina kollegor och kommunerna har kommit en bra bit, men det är jättemycket kvar att göra. Och det viktiga är ju också att se vem gör vad. Därför att vi ska inte gå in och göra Säpos eller polisens arbete, men alla de 18 myndigheter som finns som gör insatser mot våldsbejakande extremist, där måste man se att det blir ett bra samarbete och alla behöver göra saker. Det är ju oerhört mycket att göra naturligtvis. Det är ju nästan ett Sisyfos-arbete. Hur ser du på framtiden? Hur snabbt måste du bli klar? Är du orolig? Ja, det är ju ett väldigt svårt arbete, men det är ett nödvändigt arbete därför att vi ser ju att det står och väger i Sverige idag. Går det snabbt en ökad populism och också en ökad extremism. Men det som gör mig hoppfull är ju att alla vi som står upp för att värna demokratin, även om vi utsätts för hot och hat till exempel, är så oerhört många fler. Och jag ser också ett fantastiskt engagemang både från idéburna organisationer och från människor som jobbar inom politiken som tjänstemän, som gör allt man kan för att värna den här sköra demokratin och se till att de våldsbejakande extremisterna inte får övertaget. Så på det sättet känner jag mig hoppfull, samtidigt som man inte kan vara naiv därför att det här är ett väldigt allvarligt hot mot vår demokrati.